Här då så ska jag titta på ett värde som uttrycket får om x är lika med 6 och försöker jag lösa det här direkt så blir det väldigt komplicerat eftersom att jag inte har miniräknare. Det blir ganska stora tal här. Så jag väljer att skriva om det här uttrycket först på något sätt och sen på slutet bara sätta in 6an och så håller jag tummen att det här blir ett ganska enkelt tal att räkna ut. Och Det jag ska hålla i huvudet det är det att om jag tar kvadratroten ur ett tal som innehåller då två stycken faktorer. Jag ska ta kvadratroten ur multiplikationen a gånger b. Så är det här detsamma som att ta kvadratroten ur a multiplicerat med kvadratroten ur b. Jag kan skriva det på det här sättet. Och Likadant om jag gör det för en kvot. A genom b sådär. sådär. Så är det detsamma som att ta kvadratroten ur a. Delat med kvadratroten ur B. Och sen så har jag också en sån här om jag vill använda mig av potenser så kvadratroten ur A. Det är detsamma som A upphöjt till 0,5. Så om jag håller koll på det där så ska vi se om jag kan lösa det här och göra det enklare. Om jag skulle försöka ta kvadratroten ur 8 så stöter jag på problem för det blir inget heltal. Kvadratroten ur x upphöjt till 6 det skulle jag kunna lösa med hjälp av potenslagarna. Men det är den där 8 som ställer till problem och likadant i nämnaren 72. Men då är det ju så att jag kan ju ta och räkna det här talet i vilken ordning jag vill. Jag kan multiplicera 8 med x upphöjt till 6 eller jag kan ta 8 dividerat med 72. Det går lika bra. Så här så funderar jag på 72. 72 delat med 8. Vad är det för någonting? Och Då är det väl så att eh, 9 gånger 8 är 72. Så om jag delar 72 med 8 här så får jag 9 här nere. Och 8 delat med 8, det går ju en gång. Så den går att förenkla mot det. Så det jag får här då det är kvadratroten ur x upphöjt till 6 dividerat med 72 genom 8, det är 9. Sådär. Och sen då det här kvadratroten ur x upphöjt till 6. Det kan jag nu skriva som så här. Jag kan skriva det sådär. x upphöjt till 6. Och så tar jag kvadratroten ur 9. Sådär. Och kvadratroten ur x upphöjt till 6 kan jag skriva som x upphöjt till 6 inom parentes. Upphöjt till 0,5 enligt den där regeln Och så dividerat med och kvadratroten nu 9, Det är 3. Och sen så har jag här då x upphöjt till 6 upphöjt till 0,5. Då kan jag använda potenslagen som säger det att a upphöjt till x upphöjt till y är detsamma samma som a upphöjt till x gånger y. Så det här då kan jag skriva som x upphöjt till 6 gånger 0,5 och det är 3 genom 3 på det där sättet. Sådär. Och nu så kan jag skriva det här. Så nu kan jag stoppa in den här sexan här. Vi kan skriva så här då om x är lika med 6 så får jag då 6 upphöjt till 3. Genom 3. Och vad blir det här då? Jo, 6 upphöjt till 3. Det är 6 gånger 6 gånger 6. Sådär. Och så ska jag dela det med 3. Då ser jag här att 6, det är ett tal som är delbart med 3. Och 6 delat med 3, det går 2 gånger. Och 3 genom 3, det går 1 gång. Så här så får jag inte något bråksträck alls utan jag får 2 Gånger sex, gånger sex. Sex gånger sex, det är 36. Två gånger så Sådär. Och två gånger 36. det är 72. Så svar. Uttryckets värde är sjuttiotvå